Skaperen bak den selvbiografiske tegneserien Rocky har oppnådd en enorm suksess med komiske skildringer av feriereiser og fuktige byturer. Når vi møtte Martin Kellermann var han på nok en inspirerende utenlandsreise. Men hva gjør han egentlig i Berlin? Ja, samme som jeg gjør hjemme. Går omkring og dricker øl. Jeg gjør egentlig samme hvert jeg enn åker, kjennes det. Men ja, det er litt miljøombyte og litt andre bakgrunder til serien. Samma prat, lite andra bakgrund. Det är olika beroende på vilka man reser med också. När jag åker med Max som är frosken så då händer det mycket saker. Då är det mer slapstick. Sådär. Jag har inte pratat med så många tyskar. Jag vet inte om de är roligare eller inte. Jag kan inte tyska själv. Så. Spanska är mitt målet med att lära mig. Jag är inte så smart så det tar väldigt lång tid för mig att lära mig saker. Fra tegneserien kjenner vi Martin som en festglad ungkar, og skal vi tro han, kan vi se fram til mange flere år med tilfeldige flørter. Jeg kjøpte en hund i somras, men jeg lemmer tilbake den efter 12 timer. De verste 12 timene i senere delen av mitt liv. Det var for jobbigt, så jeg tror ikke barn er så aktuelt. Jeg tror ikke det skulle påverka serien noe negativt om jeg skaffade tjej og sånne der saker. Jag blir alltid en sämre person och mer olycklig liksom. Det skulle nog vara bra för serien men dåligt för mig. Tidlig i sin karriere tegnet Kellermann for det norske tegneseriebladet Python, som nå er ute med en samleboks. Martin har i senere tid uttalt at han ikke er særlig stolt av sine bidrag til bladet. Nei, vissa grejer tycker jag är ganska roliga på ett idiotiskt sätt liksom, men mycket av det är bara idiotiskt. I det stora hela så hade jag bara ingen aning om vad jag höll på med. Men det var ju bättre än de andra grejerna som var i tidningen. Tycker jag fortfarande. Hoppas de börjar köra mina gamla grejer i repris då. Betalt en gång till.